Jo, nu är det så här att jag är här för att lära er att spela tennis. Man tar på klacken och så sköt dig. Ja, just det, jag är här för att värma upp er, eller hur, Svante? Ja. Ja, okej, men då säger vi så här. Föreställ dig nu att jag precis har varit Wimbledon. Vad gör ni då? Föreställ dig nu att Zlatan precis har klackat in i mål. Vad gör ni då? Men ni tror väl inte att ni ska komma hit, bara kunna luta tillbaka, beställa något, äta, dricka? Nej. Ni är här för att stötta oss till 110% så att vi kan göra den här julshowen till den bästa någonsin. Eller hur? Ja, alltså, ni är jättebra här så. Så jag tycker att vi tar och kör en testlåt. Se om ni klarar det. Annars åker jag och Zlatan tillbaka till Wimbledon. Okej? Bra! Kör vi igång! Välkommen upp på scen, Mattias och Kevin! Thank you.